Vi stänger dörren, låser huset, lägger nyckeln i sitt skåp, packar bilen för en helg, GPS är laddad och klar. Du säger norr eller söder, jag svarar där vädret är bäst. Vi lämnar gården bakom oss och åker mot solen där den skiner som mest. I vår husbil, friheten, ingen schema, bara vi. Anne och Stefan, vägen fram, nya drömmar för varje mil. Vi pausar gården, låter den stå ett tag. I vår husbil, dagen gryr och solen skiner. Kaffe i muggen, vi är på gång igen. Husbilen är redo, vägarna är fria. Det bär iväg, vi är på spänn. Packat och klart, Hjärtat är där, nyckeln i handen. du vet vart vi ska. Packat och klart, På rull igen, på väg mot Någesund. återträff från Spanien, resan. Packat och klart, vi sjunger i kapp. Packat och klart, på rull igen, på väg mot Någesund. Helgen väntar med trevliga vänner. Vägen är lång men vi tar den ändå. Salt på läpparna från havets stänk. Och allt som var tungt blir lätt att förstå. Detta är livet som är så skönt. Jag ser din blick som blir varm och klar. Inget kan hålla oss kvar. När resan tar oss dit vi ska. Packat och klart, på rull igen, på väg mot Någesund. Återträff från Spanien, resan. Packat och klart, vi sjunger i kapp. Packat och klart, på rull igen, på väg mot Någesund. Välkomna till en ny liten video. Denna helgen, idag är det torsdag, vi åker, det blir en lång helg. Det ska bli fantastiskt kul. Det är ju bokat sedan ett halvår tillbaka. Och det gjorde vi när vi satt på ställplatsen i Torrevieja. Så då bokade vi en återträff denna helgen. Och den ska vi ha i Någesund på ställplatsen där. Så det är redan bokat och klart. Och vi har incheckning 12:30. Så nu har vi börjat resan mot Någesund. Vi ska bara inom Markaryd och handla lite. Kompletteringshandling och tanka. Och så drar vi mot Blekinge. Det ska bli jättekul att träffa alla igen. Det är ju ett tag sedan nu. Det är precis ett halvår sedan i princip. Så det ser vi fram emot. Så ikväll blir det lite grill och sen imorgon blir det kräftskiva. Och på lördag har Helen i Husbilsresor med Athena, Helen och Jalle har bokat bord på en restaurang. Då ska vi checka. Och på söndag förmiddag åker vi hem och sen ska jag på bockjakt på eftermiddagen. Så häng gärna med på denna resan så får ni också vara med på lite kräftskiva. Då har vi landat på Någesunds ställplats. Och alla har kommit tror jag. Vi är lite utspridda här. Vi ligger här. Gör vi. Vi har fått ut bord och stolar och grillen. Frun var hungrig. Sen har vi där nere. Står ju Jalle, Helen och Valle. Och där med den med flaggorna där, det är ju Dag och Eva-Marie. Och sen på den sidan så har vi, där står de. Där står Valle och Anita. Det blir fint, men vi är som sagt lite utspridda. Vi har Hasse och Marie står också här. Jag tror det är
Ja, det är nog den, den husbilen där tror jag det faktiskt. Ja, men det är trevligt. Så nu ska vi grilla varsin korv. Och så ska jag dricka min komma fram whisky. Det har jag inte hunnit än. Det har varit många och hälsat på. Så att det har tagit större delen av tiden. Vi har varit där säkert en timme nu faktiskt. Men nu ska det bli gott med lite mat i magen. Ja, nu sitter vi hos Thomas och Helene. Men vi har ju några friskisar här. Vi har Dag i vattnet. Och här kommer nu Jalle. Där kom han. Och Hasse står där och mobiliserar krafter. Men jag tror nog det är rätt lugnt. Är det någon jag inte är orolig för? Hoppa i så är det han. Nu är de med. Ja, man ska göra det man tycker är roligt. Det gäller att uttala det rätt. Nu ska vi ha den lite traditionella 15-fikan från Spanien. Så har vi samlats utanför Jalle och Helens husbil här. Precis som i Torrevieja. Så har vi... Ja, den var ju bra. Det är alltså rött vin som ligger i en flaska. Helena har lite här eftersom Thomas har fyllt 70 häromdagen. Har du gjort den själv? Så ska hon bjuda på lite gott. Så här sitter vi hela gänget. också var med på den här Torrevieja-resan. Jaha. Men vi har ju känt dem några år. Ja. Det blir en väldig massa folk. Sanne, Och alla vi träffades i Spanien i vintras. så jag fick den av henne. Jag har Supertrevligt. nämligen också fyllt år. Har du också fyllt Ja. Det var därför du ville ha en extra skål. Ja. Så nu blir det lite bubbel och dricka och lite gemytlig samvaro. Då börjar det närma sig kvällen i Någesund och vi håller på och ska grilla lite. Vi ska ha lite långbord borta vid Jalle och Helens husbil. Husbilsresor med Athena. Och vi är ju hela det goa gänget som ni såg innan. Så nu har vi börjat att dra igång grillen. Frun står där inne och kokar lite egenodlade potatis. Och så ska vi ha en tomat- och mozzarella-sallad. Det kommer att bli jättegott. Och jag är här vid grillen. Och ikväll blir det grillad pluma som är vår favoritköttdel ifrån grisen kan jag säga. Har blivit. Karré var det innan och den står också väldigt högt i kurs. Men pluma har slagit ut den. Så nu väntar vi bara på att grillen ska bli lite varm och så börjar vi grilla. Då har vi haft en första trevlig dag på Någesunds ställplats. Med lite grill ikväll och gemytlig samvaro. Vi var rätt många människor faktiskt. Det var många som jag inte trodde skulle vara här. Men det ramlade in en väldig massa människor. Jag kan tänka mig, vi var nog runt 20-25 personer faktiskt. Det var riktigt trevligt. Vi har grillat lite och haft lite, som jag sa, gemytlig samvaro nere precis vid vattnet utanför Jalle och Helens husbil. Så det har varit jättetrevligt. Men nu är kvällen sen och vi ska krypa i kull. Och så imorgon vet vi inte vad som händer på dagen, men kvällen i alla fall blir kräftskiva. Så det är spännande. Förmodligen på samma plats där vi var idag. Och det har vi ingenting emot. Det var superbra. Så vi säger väl godnatt för idag. Och så syns vi i gryningen så får vi önska alla en riktigt god nattsömn. God morgon, god morgon. Vakna upp till en fantastisk morgon i Någesund. Igår hade vi en trevlig kväll. Vi satt med långbord som ni såg och grillade och käkade tillsammans och minglade. Men det blir rätt tidig kväll. Vi tror vi slutade vid strax innan 10 tror jag. 9:30.
Så gick var och en hem till sitt och kröp ner. Man var trött efter resan. Men idag är det fredag och då är tanken att vi ska ha lite kräftskiva ikväll. Så det ska bli jättetrevligt. Så att nu är kräftorna framplockade så att de får tina. Och räkorna är också tinade. Så det blir långbord ikväll igen. Och dagen vet jag inte riktigt vad den kommer att bjuda på, men vi får väl anledning att återkomma med det. Jag ska ut och promenera Anne ska ut och promenera. med några av de andra. Okej. Promenadkompisen Helene är ju med. Det är väl hon som ska med, kan jag tänka mig. Och Eva-Marie. Och Eva-Marie. Ja, just det. Precis. Det var de som var ute och gick när vi var nere i Torrevieja i Spanien. De var ute varje morgon klockan 9:30 eller 10 var det. Idag blir det 10. 10 idag. Ja. Ja, jag får väl se vad jag hittar på under dagen här. Men något, eller så hittar man bara och gatsar i solen. Det får vi se. Men nu först ska vi dricka vårt morgonkaffe i alla fall. Så man vaknar till liv riktigt ordentligt. Det är full rulle här på ställplatsen faktiskt. Det kör bilar och det kommer bilar redan. Så det blir nog fullt idag igen. Det var fullt igår i alla fall. Vi får väl se. Men vi återkommer. Jag glömde ju säga en sak. Denna natten som vi sov här nu var faktiskt vår 100:e natt i år i husbilen. Och det är den 14 augusti. Och det är den 14 augusti idag. Ja. Så det var lite kul. Det var en liten milstolpe. 100 nätter. Men det var ju många nätter i Spanien naturligtvis. Så blir det ju. Då har vi börjat ladda för kvällens kräftskiva. Tyvärr har den gilangen blåst ner. Den satt i Jalle och Helens husbil innan. Men det är något som har lossnat där. Så den får vi binda upp igen. Men här har vi börjat inför kvällens kräftskiva. Så här ska vi sitta ikväll. Just nu sitter vi borta vid Hasse och Maries husbil. Och dricker lite bubbel och har lite gott. Och fortfarande är det fantastiskt gott väder. Så vi har det jättebra. Och det ska bli väldigt gott med kräft ikväll. Så allt är färdigt i princip. Vi ska duka upp klockan 6. Och det är ett par timmar dit så att vi har lite, vi ska ställa fram lite bord och lite sådär. Vi blir nog rätt mycket folk faktiskt. Så vi återkommer väl med lite film när det är dags för att äta kräftor och räkor och lite godsaker. Nu börjar vi regga upp inför kräftskivan. Det blir lite långbord här mellan vår och Jalle och Helens husbil. Hängt upp lite kräftor i luften och lite attiraljer. Det ser jättetrevligt ut. Och vädret är ju helt magiskt. Alltså vi kommer att få en kanonkväll här. Det är jag helt övertygad om. Nu kan vi sitta i rak. Nu börjar folket vara på G. Nu kommer de med sina brickor och påsar med räkor och kräftor och lite allt möjligt. Det ser trevligt ut. Nu ska jag in och hämta våra kräftor och våra räkor. Nu är det dags för en skål. Vi har börjat äta våra kräftor. Och nu vill Helen skåla, så då hänger vi ju med på det naturligtvis. Ja. Skål! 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 Ja, supertrevligt. Och titta så fin jag är. Med hatt och allt. Det är fantastiskt. Allt klär en skönhet heter det ju. Och inget missklär en ful. Och inget missklär en ful, ja. Precis som Claire säger. Ja, nej, nu fortsätter vi äta kräftor. Då har vi haft en jättetrevlig kväll med kräftskiva och mycket
mycket sånger och glatt humör. Kanontrevligt. Och nu är klockan 10. Och alla har börjat gå hem till var och en till sitt. Och även vi. Vi har gått in i vår husbil. Nu har vi haft det precis utanför där. Så vi hade inte så långt hem. Men det har varit en supertrevlig kväll. Vi har sjungit och vi har skrattat och vi har dratt historier och vi har ätit kräfte och räke och allt som hör där till. Så det har varit en kanonkväll. Så nu har väl vi för avsikt att krypa cool på det lider. Det blir nog en liten stund till, men jag filmar inte mer kväll utan vi syns i gryningen och vi önskar er en riktigt god nattsömn, så syns vi imorgon. Howdy! God morgon, god morgon. Idag är det lördag. Vi hade en trevlig kväll igår ju. Vaknade upp till ytterligare en fantastiskt fin dag här i Nogersund. Verkligen haft tur denna helgen. Jag är ute och går med lillråttan nu, morgonpromenaden. Och det blåser ingenting. Det ska tydligen börja blåsa lite senare idag, så att vi får väl se vad dagen har i sitt sköte. Men jag tror några ska gå iväg och äta några räkmacka och några ska åka över till Hanö. Det är ju fyrens dag denna helgen. Och det är vissa som inte har varit på Hanö, bland annat min fru. Så hon ska nog åka dit. Jag går nog och äta räkmacka, tror jag. Men vi får väl se vad som händer under dagen. Känner man lite i näsan idag. Vi satt ju ute igår kväll och det var lite rått och kallt där framåt sena kvällen, så att kan väl suttit och blivit lite kall kanske. Ja, men nu ska jag gå färdigt med lilla råttan och sen ska jag hem och dricka mitt morgonkaffe. Så man vaknar till riktigt ordentligt. Klockan är väl 7 nu. Så återkommer vi under dagen när vi har någonting att återkomma med. Då ger sig en del av gänget ut till Hanö. Min fru står längst bak där, ser jag. De ska ut till Hanö. Titta, det är fyrens dag. Nu vinkar de. Ja, de får nog en fantastiskt fin dag på Hanö. Det är fint väder i alla fall. Ja, det är magiskt detta stället. Och vi är ett gäng här. Det är jag och damerna. Vi ska bege oss upp till Rai, tror jag det heter, va Helene? Rai. Vi ska dit och äta räkmacka och dricka ett glas vin. Och de andra åker till Hanö och tittar på dovhjortar och fyrar. Det blir säkert jättebra. Nu sitter gänget här, beställt in räkmacka och diverse heter det, goda drycker. Och Hasse föll för trycket. Jag beställde ju en gammeldansk och en IPA. Och Hasse beställde bara en öl. Men då fick Marie gå och hämta en gammeldansk. Så nu är vi 2 i alla fall. Och de andra är på Hanö och tittar på fyrar. Det ska man göra. Man ska göra det man tycker är roligt här i livet. Det här blir fantastiskt. Då har vi varit och käkat en räkmacka och jag tog faktiskt en öl och en gammeldansk. Och en jättegod räkmacka. Och det kan jag säga, det är mer räke på den än vad jag äter på ett helt år. Handskalad räke. Helt suveränt. Den kostade 199. Och sen tog jag en IPA. Kostade 79.
och en gammeldansk. Men sen var det happy hour så det var halva priset på det. Så att, på ölen och gammeldansken då, men inte på räkmackan. Fantastiskt gott. Vi var ett gäng, vi var 2, 4, 6, 8 personer som var och käkade räkmacka. De andra var ju som jag visade innan på Hanö. Och det kom en färja här nu. Dock är jag inte säker på att de kom med den färjan. För det är väldigt mycket folk ute på Hanö idag. Så det återstår väl att se. Men nu är vi tillbaks till husbilen. Klockan är 3 och det är dags för 15-bubblet. Och det körde vi i Spanien så att det vidhåller vi även i Någesund. Men jag kan säga att den här ställplatsen är ju helt magisk. 250 kronor dygnet och då inkluderar det el, dusch, tvättmaskin, allt, tömning, gråvatten, spillvatten, vattenpåfyllning och alltihopa. Och det kostar alltså 250 spänn dygnet då. Så det är mycket bra pris tycker jag till all den servicen som de har. Och nu har de ju dessutom då öppnat 2 restauranger till. Det är Rai Rai som vi var på och käkade räkmacka nu och så är det ju Skutan. Den har ju funnits länge. Men sen har det även öppnat en restaurang precis där man kör in till ställplatsen på hörnan där. Och den ser jättefin ut. Vi har inte varit där än. Så jag vet inte hur kvaliteten är. Men vad jag har hört så ska det vara väldigt bra mat. Och bra priser. Så att nu finns det 3 restauranger att välja på. Och det gör ju inte ont. Definitivt inte. Så kan verkligen rekommendera den här ställplatsen Någesund. Så har ni inte varit här innan så tycker jag ni ska åka hit faktiskt. Men som sagt, nu är det dags för 15-bubbel. Då ska vi bara vänta in Hanöborna. Och sen ska vi ha lite gemytlig samvaro innan vi ska gå bort ikväll och äta på Skutans restaurang. Där är bokat bord från 18:30. Och det blir säkert jättebra. Så, då är våra fyrvaktare från Hanö tillbaka. Eller på väg tillbaka. Jag är faktiskt inte säker på att de nu sköt dagen champagnekork här. Vi har ju lite kava-kväll här, eller kava-eftermiddag, inte kväll. Vi sitter lite bubbel. Vad kallade vi det i Spanien? Var det inte 15-fika? Ja, 15-fika. Det var egentligen mitt fel. Och jag har bara sett, Men sen så kan jag har man bara ju tycka- sett 2 stycken som har kaffe med sig. Och det är Jalle Och Thomas. och det är Thomas. Och det har inte varit rent kaffe. Blå koppen. Och den ser ni där. Men den innehåller mer än kaffe. Så har Sirius ledningen med 3-0. Ja, och tyvärr är det så att Sirius leder med 3-0 över Mjällby. Och de hör vi. För fotbollsplanen ligger där borta. Men som sagt, jag tror inte de är med den här färjan faktiskt. För det var så mycket folk ute på Hanö så att de kommer nog inte med förrän nästa färja. Men jag skiter i det. Jag filmade denna färjan och de kommer att segla in precis likadant som denna färjan. Så nu ska jag dricka bubbel och ha det gött. Nu sitter vi på Skutan och alla har beställt in sin mat och de ser väldigt nöjda ut. Det finns flera beställningar. Vi har beställt rödspätta med pommes i mitt fall. Och frun har beställt med kokt potatis. Och det är fantastiskt gott. Jättegott. Nu tjuvade min fru en pommes. Men som sagt, vi har en fantastiskt trevlig kväll. Vi hade beställt bord och vi sitter här. Och vi hade ett jädra roligt prank med Hasse. Marie frågade när han skulle beställa maten: vad vill du ha för öl? Spelar ingen roll, säger Hasse. Vilket innebar att vi köpte denna. Köpte vi.
Och så gav vi honom den. Och han fick ju halvpanik, kan jag säga. Men Marie kontrar ju direkt att du sa ju att det spelar ingen roll. Vi hade ju köpt en riktig öl till han då. Men han fick denna Pripps Blån som första öl. Men han var helt chockad. Men han fick sin öl till slut och allting slutade gott. Men det var ett jädrigt kul poäng. Så nu ska vi käka lite. Och så får vi se om vi återkommer ikväll. Troligen inte. Och så i så fall återkommer vi imorgon. Och då är det dags att avsluta denna helgen. Och då ska vi åka hemåt. Men som sagt, vi återkommer när det händer något. God morgon, god morgon. Söndag morgon, 7:45 och vi beger oss ifrån Nogersund. Där vi har varit sen i torsdags. Haft en fantastiskt trevlig helg med våra Spanienvänner som vi träffade där nere. Ätit gott, minglat och haft allmänt trevligt. Men nu är det slut på denna helgen. Jag ska ju iväg och jaga bock i eftermiddag, så därför ger vi oss iväg rätt tidigt. Vi har 1,5 timme hem ungefär. Så vi tackar för att ni har hängt med på denna lilla resan. Tumme upp videon om ni tycker det var bra och tumme ner om ni tycker det var dåligt. Och gör ni det inte redan så prenumerera hemskt gärna på kanalen. Det är alltid kul. Och hemskt gärna en kommentar. Och vi svarar på alla kommentarer. Men återigen, tack så mycket för att ni har tittat på denna filmen. Och så återkommer vi i framtiden med något nytt. Men när och var och hur, det vet vi inte i dagsläget. Men tills nästa video så får ni ha det så himla gott. Och ha en fortsatt trevlig augusti månad. Det är ju lite kvar och förmodligen förhoppningsvis lite kvar av sommaren. Så tills dess, howdy! I vår